Joggade ner lite grann alldeles nyss. Lotta Schelin, man undrar hur länge till kan man springa i den här värmen? Nej, det är inte så mycket till. Alltså. Det var riktigt jobbigt den sista kvarten, det kan jag säga. Hur var matchen där ute då? Hur var du att spela den? Jag tyckte att det var överlag så kontrollerade vi det väl bra. De kommer in i sitt småpassningsspel stundtals, men jag tycker inte det händer så mycket. Så vi utnyttjade ytorna många gånger, vi hade bra chanser, vi kunde gjort något till. Men jag vet inte, jag är nöjd. Fan, vi vinner och det är hur skönt som helst. Där framme, du och Landström, ni hade ju några lägen där i början som ni brände. Är det nerver inblandat då, eller vad är det som händer? Nej, så ni brände. Alltså, fan, jag kan tala för mig själv och det som jag försökte med på och rensa på mållinjen och sådär. Så att jag är där nästa gång sitter. Hur fungerar samarbetet där framme då, mellan dig och Jessica? Jag tycker det funkar bra. Vi spelar fram till varandra idag. Jag två gånger på kanten och hon spelar ner till mig någon gång också. Så att det fungerar. Det kan bara bli bättre. Vilka är de viktigaste svaren tycker du som ni har fått i den här matchen? Alltså jag tycker vi har matchen överlag. Vi skapar mycket, vi får ta med oss det. Och sen jag menar eftersom nerver och sånt har släppt så sitter de. Och, jag vet inte, jag tycker det är ett jäkla kompakt lag idag och vi jobbar stenhårt i 90 minuter trots värmen. Så det är moral. Vad betyder det att få med sig en seger i den allra första matchen då för hela VM:s skull? Nej, men jättemycket och speciellt med tanke på att det var Colombia och sådär. Men jätteskönt, nu tar vi med oss det och vi ska njuta och så ladda för nästa match. Det låter bra, tack! Tack!